Anton, Edvin, spelar ni inbollmatchen? Ja. FK-matchen. Jätteschysst. Ja, hur är han här?
samma. Jo, de gör det. Herregud. Finns också vara där. Jag vet vad jag kör. Men bättre med något dörr. Annars kommer jag aldrig få samma. Jo, men jag kan inte. Kom in mig när jag går upp. Du har kört 4 matcher nu? 3. Ja, det är bra. Jag orkar inte. Varför kör de så många? Det är lång tid. Alla andra har ju jättelång tid. Det är bara de som dubblar. Hallå, jag är faktiskt lite trött nu. Måste jag göra det nästa? Jag ska köra nästa igen. De Linköping 3 måste du köra. Men Linköping 2 om du inte orkar. Kasper sa att vi kör det sen. Nej, de hade ju en annan stor gammal människa. Den KG-personerna. Det var taskigt. KG går i alla fall. Då vill jag slå dem lite. Förutom han läraren. Ja, men han var ju typ 80 år. Han jobbar på gymnasiet. Nej då. Han hör det du säger här ju det. Oj. Det är KG-match också. 80 år, nej. Jag sa inte att jag sa 8 år. Ja, jag vet om det är bättre. Ha, det sa jag. Nej, 18 då kanske. 28, perfekt. Ja. Sen är det Linköping. Linköping 3 matcher. Nej då. Linköping 3 är så jävla många matcher. Linköping 3? 3. De kör ju 3 matcher nu. Och sen så inga sen. Nej, jag vet. Medan, vi andra kör. De kommer ju köra 4 matcher på den tiden vi kör. Nej, vänta, 4 matcher på den tiden vi precis kört 2. Vi kör matcher innan då. Men 3 matcher på den tiden vi kör 1. Det är liksom... Jag kan missa att det var en i den. Ja, men det är ju okej om man har liksom så att de är bra tid emellan. Så här. Trötterna tar 2 timmar emellan första matchen och nästa. Ja, det är ju 3 kanske. Så det blir ju så när det är Våra första match är klockan 4. Så spelar vi en match. I slutet har vi en match break, en match. Okej, vi gör så här. En match, 3 timmars paus. En match, 3 timmars paus. Ja. Jag ska inte klaga på våra scheman. Men... Nu är vi klar på semester i... Ja, det är Kör på en försvann.
Nu är de 5. Var de 6 innan? Nej. Nej, de är 5. Ja, man får vara 4 om man vill. Du har rätt. Vad heter det? Men de har lånat in nummer 11 tror jag. Det är Johan. Han spelar i Göteborg egentligen. Jag vet inte, det är väl säkert han som gör de här turnéerna. Men det är fälla, ingen bryr sig. Nej, inte mina fötter.